Vi är nu onset för sista videon av Pieces of Hope. Och det blev äntligen ordentligt väder så vi kunde filma det lite munligt, men det passade ändå känslan. Så önskar oss lycka till, let's go! Första steget och sen ska vi börja filma sen. Okej, vi har gjort första scenen av Where the Shadow Ends och vi ska nu göra andra scenen, Persson. Känns det? Känns bra. Det känns bra. Tycker jag. Det är svårt att dansa i gräs. Ja, men annars så. Ja, det så funkar det. Det funkar bra ändå. Hur känns det vara här? Det känns bra. Vi har precis haft en paus, vi ska fortsätta med varsen lite grann till och sen ska vi köra in i refrängen och minitagningarna. Vi tackar Mina som har fotat, Luka som har filmat. Tack för idag, vi ses. The roaring of the storm, I can hear the breaking of the dawn.